kan spela en mer, Fredrik Björck. Sen... Ja, det är fantastiskt! Han replikerar, han blev uppsnurrad av Rigetto Kost alldeles nyss. Nu tar han sig fram och dundrar bollen rakt upp i krysset. Mittbacken Fredrik Björck får slut på AIKs måltorka. Ja, det är så där man tar revansch när man inte har gjort speciellt bra ingripande. Då går man upp och slänger upp bollen i krysset. Oerhört vackert mål. Mycket, mycket fint. Vilken träff han får. Ja, det är en tidig kandidat till årets mål. Mittbacken Fredrik Björck alltså. Tuff!